Idag så tänkte jag att jag kör en liten sån här fuskstädning, men jag ska använda robotdammsugaren. Så jag ska bara sätta upp alla grejer från golven så att det liksom inte är någonting i vägen, så att den kan köra själv. Alltså jag tror nog bara jag kommer djupinta här i vardagsrummet, för alltså våra andra rum är ju, alltså det känns fortfarande som vi så här lever i flyttkaos. Sovrummet är ju fortfarande, alltså det är fortfarande lite stökigt sånt innan, för att vi har någon flyttlåda som står och allting får ju inte riktigt plats i garderoben, men jag ska fixa det här i januari. Sen köket är ju inte i närheten av hur jag vill ha det. Jag behöver måla om luckorna och lite sånt här. Så vet inte, det känns inte så lönt att julpynta i de rummen, för att jag tycker inte, alltså det är inte fint nu. Det kommer inte bli fint med julpynt heller. Det känns ganska onödigt. Och sen kontoret är ju bara kaos. Så där vill jag heller inte julpynta. Så då är det ju typ bara vardagsrummet kvar. Det blir lite så, kanske lite tråkig julpyntning i år. Jag ville ju ha en julgran i år för att vi har plats till det, men jag tror inte vi kommer köra på det i år. Jag vet inte, jag känner inte att jag typ så här kan julpynta till min fulla potential i år. För jag hade ju tänkt att jag skulle göra en sån här riktig typ julserie det här året, med att jag skulle köpa saker second hand och visa hur man typ kan göra om dem och såna här saker, men jag kommer inte kunna göra det i år för att jag känner inte att jag har ekonomin till att köpa nya grejer. Så det får bli nästa år. Jag ska ju julpynta med grejerna vi har ju en del saker, men jag vill egentligen göra det. Så det hade jag planerat, men det har inte, ja, det har inte riktigt gått som det ska. When everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time. Palmen här har ju fått utstå några terrorattacker. Så jag ska klippa av de brutna bladen och sen så ska jag försöka binda upp den med något snöre så att den är mer kompakt. För katterna har ju alltså dratt ner bladen och sånt. Nej, jag ser med akta nu. Så jag inte klipper av den i osen. Nu är hela hallen klar. Jag plockade undan här på byrån och så vi har haft massa skit som har legat där. Kanske kan jag sätta upp någonting, något pynt där sen. Här, helt stödat. Den här korgen har vi ju alltid där. Nu är jag här städat och avtorkat och redo för julgrejerna imorgon. Ni kan nog förstå varför jag inte vill alltså julpynta här inne, för ni ser, här är alltså kaos. Men de grejerna som är där, det är sånt som typ ska upp på hyllor som vi ska ha här sen. Där ska vara typ någon sån här myshörna med fåtöljen och lite så, så man kan sitta där egentligen till katterna, för det är som ni kan se, de ligger här och sover. Mitt skrivbord, så jag ska ha ett annat som är längre så att jag får plats. Just nu får jag knappt plats med att alltså sitta och skriva och datorn samtidigt. Så det känns ju onödigt att så här sätta in mer skit här än vad här redan är. Jag ska bära ner de där gardinstängerna som har stått i hallen nu i flera veckor. Och så tänkte jag att jag ska ta upp julpyntet så att det är här uppe.
Och kanske gå igenom lite snabbt vad vi har och sånt. Och försöka komma på hur jag ska pynta imorgon. Dessa här är det som jag ska sätta ner i källaren. De var ju här när vi flyttade in. Jag vet inte riktigt var de hör hemma. Men de låg i vår walk-in closet. It's time for Christmas, and Christmas is my favorite time of year. It's beginning to look like all my wishes. Så här är alla julgrejer vi har. Jag var lite osäker på julgranen, om vi ska ha den eller inte. Alltså jag tycker det är ganska fult med så här plastgranar. Alltså det är ju ändå lite juligt. Och jag tänker att man kanske hade kunnat ha den där det står. Det ser lite konstigt ut också när man har en julgran. Och så har man typ tropiska växter. Vi ska se lite vad vi har. Jag har ju samlat på mig lite olika julgrejer under åren. Alltså jag gillar också mycket så här typ traditionell julpynt. Typ med massa tomtar och sånt. Jag har väldigt svårt för det. Så ibland tycker jag att det är ganska svårt att hitta grejer. Men jag har ändå hittat lite saker som jag tycker om. Jag har lite så här olika kuddfodral. Som jag brukar byta varje år. Jag är inte så jätteglad i rött. Alltså jag tycker det är en fin färg. Men det är inte så att jag hade velat ha rött i min inredning. Och bara rött liksom. Men så här lite små grejer. Jag tycker det är fint. Vi har julstjärnor. Förra året hade vi bara uppe en, för att vi hade bara plats med en. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra det här i året. Här är någon annan julstjärna här också. En som är guld, en stor julstjärna. Lite belysning. De här tomtarna. Selma älskar de här, hon har nog ätit några stycken. Sen så har jag såna här advents... grejer. De tycker jag att de kan sätta på de ljusen som jag redan har. Så där är ju ändå lite så smått och gott att välja på. Här lite kulor. Sen den här är jag ju osäker på. Julgranen. Om jag ska ha den eller inte. Här är tomtedräkt till katterna. Vi har nog inte provat dem på Siri, men Selma ville inte ha den på sig. Jag har en sån här korg. Eller ja, korg är det väl. Och här är såna här stjärnor. De här gjorde jag förra året. De här saltstjärnorna. Den här ljusstaken är ju ganska fin. Den hade vi ju faktiskt kunnat ha framme. Nu tar det. Se bara. Vi får se lite hur jag gör. Vad jag kommer använda. Aj, nu klämde jag fingret. Vad jag kommer använda. Aj, jag klämde andra fingret också. Vad fan. Vad jag kommer använda och hur jag kommer göra. Jag vet inte helt. Det hade varit så fint att köpa såna här ljuslingor som man typ sätter över träd. Men istället för att sätta det över träd, sätta det i taket på balkongen så att det typ blir som en stjärnhimmel. Det hade varit riktigt, riktigt fint. Det är ju svårt med julpynt och sånt här när man har ja, småbarn och djur. För det ska bitas och det ska tas sönder och det ska vältas och ha sig. Så Siri är ju helt, alltså hon älskar ju att bita på saker. Jag tror hon är en hund. Så man blir lite så här begränsad med typ så här vad man kan klä julgranen med. Som jag skulle ju aldrig få för mig att hänga porslinskulor i en julgran. Utan det får ju vara typ julgransdekorationer i tyg eller papp. Alltså att de inte går sönder så enkelt om de skulle ramla ner eller... Om de skulle få för sig att typ tugga på dem och sånt här. Så det inte är någonting som är farligt. Så tänker jag ju med all inredning. Allting måste ju liksom vara kattsäkert. Ibland önskar jag att jag hade haft typ normala katter som så här inte pillar på saker. Och tuggar på allting de ser. Men så är inte våra katter. Thank you.
Jag har samlat ihop lite återvinning. Vi ska gå till soprummet och slänga allting. Vi hade ganska mycket sopor. Alltså jag förstår inte hur det kan bli så mycket sopor. Nej men det blir mer så. Alltså det är plast. Det är helt sinnessjukt. Hur mycket plast alltså det är runt allting. Alla förpackningar och allting. Alltså det är plast. Och då alltså är vi ändå ganska så här tänker efter vad vi handlar. Typ som jag försöker alltid om jag köper frukt eller grönsaker så försöker jag alltid köpa saker som liksom är i lösvikt. Så att jag bara kan plocka det själv utan att behöva en påse och sånt här. Men alltså det är ändå helt sjukt hur mycket det blir per person. Hej då misarna, vi kommer snart igen. Vårt så här soprum är faktiskt jättebra. Har jättemycket plats. Och sen här får man lov att slänga grovsopor så möbler och allt sånt här kan man sätta här också. Så det är faktiskt skitbra. Plast. Alltså värsta tillfället att ha glasögon det är ju när det regnar. Sånt att piss. Vi ska ha ketchup. Och sen ska vi inte ha. Läsk, nej. Och chips. Oj, här var en stor. Ganska stor med bikarbonat faktiskt. Där fanns en liten. Har de ingen stor ketchup? De är nog slut. Vi kan ta som pasta för hela slanten. Ja, det är 15 påsar ris för 150. Vad kostar det? 20. För hela denna? För den 2 kilos påsen. Vi vill ha Pringles, för det har vi varit sugna på länge. Jordnötter, 35 kronor. Inga Pringles överhuvudtaget. Och är det någon av er som har testat de här veganska ostbågarna. Är de goda eller inte? För jag vill testa men jag har inte vågat. Sebbe ska ha läsk. Vi ska in på Coop också. Sen hitta chips. Här har vi. Vad är det? Det är sweet paprika. En sån. Vi hittade. Vi två. Hittade något eller Sebbe hittade. Den här. Ja, de har fått sina påsvägnar med sådana små. Ja. De är jättegoda, tycker jag. Jag kommer inte ihåg. De smakar jättestarkt. Så nu ska vi smaka. Mm. De var nog goda och sådär. Mm. För det är typ mer krispigt. Ja, det är mycket choklad med. Ja. Mm. Det var en höjdare. Tips från coachen. Ska ni testa? Vet ni vad? Nu är det faktiskt dags för mig att sätta mig lite med matteboken. Här har vi helvetet. Jag började ju gå igenom allting här. Och så har jag gjort alla tal förutom de här. Men jag har redan gjort det här. Men jag tänker att jag ska göra det några gånger. Så att det sitter lite mer. Jag pratade ju inte så himla mycket i min senaste vlogg om alltså varför jag pluggar och bla bla bla. Utan jag visade mig på boken och så här. Men jag vill ju få ett godkänt i matte 2. Jag har ju läst matte 2B i gymnasiet och jag klarar ju inte av kursen. Jag har ju ett F i det. Och jag vill ju liksom kunna få lite mer variation i vad jag kan söka för utbildningar. Och många utbildningar kräver ju att man har läst matte 2. Så jag läser matte 2A nu.
Jag har köpt boken, jag ska gå igenom den själv. Jag läser liksom inte någon kurs just nu, utan jag går bara igenom boken själv. För att, alltså jag har aldrig fått lära mig matte, så jag kan ingenting. Jag har aldrig fått lära mig i skolan, jag har aldrig fått hjälp. Så jag kan inte. Så jag behöver liksom gå igenom hela boken själv och lära mig det. Innan jag kan påbörja en kurs. För om jag bara påbörjar en kurs nu, så kommer jag bli underkänd. Och sen nästa år ska jag i så fall börja på och läsa kurser på distans. Beräkna utan räknare. 5 minus 9. Minus 7. Graderna går uppåt. Från 25 till 0 är det 25. Och sen har jag 25 till. Det blir 25. Kolla, nu kommer Sebbe här med tryffel. De här är jättegoda. De här är asgoda. Här är förpackningen. Kan vi se förpackningen? Sådana här. Jättegoda. Knullar imorgon. Ja. Sebbe fixar middag. Han håller på att koka pasta och värma köttfärssås. I'm the director of Parks and Recreation. I'm here to fix that hole. This is our kingdom. You have to ask permission. Excuse me? Kolla på den jävla vandalen där. Är det gott med pinne, Selma? Making our Christmas memories. I've been working so much lately. I can barely find the time to sleep. Yeah, spend my time running around. Jag ska på ett mission nu. Vi har knappt några filtar i soffan. Jag tog ju in den här filten här i sovrummet. Men jag vet att vi har flera sådana som typ är helt vita och så här lite loviga. Jag vet bara inte riktigt vad de är. Här ligger ju någon påse. Här var en till. Här. Här är en filt. Det var denna här jag menade. Den är ju lite skön att så här krypa ner i när man sitter och fryser. Alltså det är ju så himla kallt. Så alltid när jag sitter här i soffan så vill jag alltid ha en filt som jag kan ta på mig. Så. Ska du kolla läget, Siri? Se vad som hände. Hej! Jo! Hej! Hejsan! Nu sitter jag här och överväger om jag ska köpa den här nya kameran eller inte. Vad tycker ni? Rösta här. Ja, nej, kanske. För det är ju så här att den kameran jag filmar med nu, den lever ju på lånad tid. Och det blir ganska problematiskt för mig om den skulle gå sönder helt plötsligt. För då hinner jag inte med att göra julkalendern ordentligt. Eftersom att den här kameran inte finns i någon fysisk butik, så kan jag ju inte bara åka och köpa den och ta lite tid när jag får hem den. De här jävlarna ska ha 99 kronors fraktkostnad när kameran kostar 7000. Hur snåla får man bli? Vi kör! Kör bra! Ja. Galen, bror. Jag är galen. Yay! Nu är den köpt, kameran. Jag vet inte exakt hur lång tid det kommer ta för hem den. Jag tror det var här på där jag köpte mitt objektiv. Jag tror det gick ganska snabbt innan jag fick hem det. Så. Ja, du har köpt minnen också. Ja, jag tror det. Så den lär väl komma om några dagar. Ni kommer märka när den kommer. Jag kommer visa er och testa den och sånt här. Så hoppas jag att kvaliteten antingen blir bättre eller håller sig samma som den är nu. Men jag tror att det kommer bli lite lättare för mig att vlogga. För
det jag inte tycker om med kameran jag har nu är ju att den är så stor. Så det är svårt att ta med den och den är i vägen och det är lätt att slå i den i saker och förstöra den liksom. Den här är mycket mindre och kompakt och lättare och typ man kan lägga ner den i fickan så det är lätt att ta med den om man ska gå och handla och sånt här. Ska du vila mig? Aj. Men hur ligger du, Siri? Var är ditt huvud? Där! Du ligger jättekonstigt. Jo. Och du är trött än. Hej. Hej då. Jag har suttit alldeles för länge vid datorn. Men jag höll på att redigera en vlogg. Och jag ville bli färdig med den. Så att jag slipper hålla på med det imorgon. Alltså helt ärligt, jag vet inte varför jag gick in i köket. Det var inte hit jag skulle. Jag behöver fixa min hudvårdsrutin så att det är färdigt så att jag kan fixa kvällsficka och gå och lägga mig. Jag har ju glömt att duscha också, alltså jag har noll koll på allt idag. Jag vet inte helt vad jag ska ha till kvällsficka idag. Te vet jag i alla fall, jag brukar alltid dricka te till kvällsfikan. Igår så drack jag chai-te. Ska man vara lite julig kanske? Jag har sånt här te, Cozy Christmas. Vi har en liten kaka kvar som jag har bakat. Så jag tänker att jag tar den. Det bör ändå ätas upp. Och om jag kommer ihåg det imorgon så ska jag göra typ chia pudding så att jag har i kylskåpet som jag kan ta av. Typ någon julig chia pudding tror jag. Här har vi kvällsfickan. Det blir 2 skivor av banankaka och sen har du i lite i kaffe i mitt te. Alltså vad fan händer? Varför är det rött? Alltså jag håller på att få ett jävla sammanbrott här för kameran bara håller på att stänga av sig, fuckar och det jag spelar in, filerna bara försvinner. Sen har jag försökt att få igång C More-appen på tvn och det har inte fungerat, ingenting funkade. Jag försökte streama från mobilen, det funkade inte heller för att det kom bara upp så här ansluta till enheter i närheten och då försökte den med typ ansluta sig till grannens tv för att jag kunde inte välja vilken enhet jag ville ansluta till. Och precis när det hände så lägger kameran av igen. Alltså jag blir så arg när teknikprylar inte fungerar. Jag började i alla fall se den här serien Knutby igår. Så 1 avsnitt. Alltså första avsnittet var väl kanske inte så jättebra. Det hände typ ingenting. Ganska långsamt och ja, jag vet inte. Det var inte jättebra. Men jag ska fortsätta och se vad jag tycker. Om det är bra eller inte. Det var inte så himla tråkigt så att jag inte klarar av att säga ett avsnitt till. Men fortfarande inte jättebra. Holy night, the stars are brightly shining. It's the night of the dear savior's birth. Long lay the world. Det får faktiskt vara allt för första julvloggen. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här vloggen. Ni får ha det så jättebra så ses vi imorgon. Hej då. A thrill of hope.